Ja, jag står här vid Frösunda norr om Stockholm ovanför E4. Och det är på E4 det har varit speciellt väldigt mycket krockar. Bland annat är det totalt stopp mellan Tumba och Järna där det varit flera masskrockar. Bland annat en krock har varit 20-tal bilar inblandade och i en annan ett 30-tal inblandade bilar. Det finns inte några uppgifter om personskador, men däremot har det varit en hel del krockar och det är väldigt halt och väldigt dålig sikt. Känns det då som att bilisterna följer uppmaningen att köra försiktigt? Jag tycker man ser att bilisterna tar i alla fall lite försiktigare och försöker hålla avstånd. Sen ska man komma ihåg att det är sportlovsvecka, så det är betydligt mycket lugnare än vad det brukar vara i trafiken. Och det kan ju också göra så att det blir lättare. Men man ska som sagt hålla de här uppmaningarna, för att det är väldigt halt på vägarna och, som jag sa tidigare, väldigt dålig sikt.